Det är två saker vi gillar här på Frontex, så är det thaiboxning och unga talanger. Och en av Sveriges unga talanger i thaiboxning är 16-åriga Vanessa Romanowski som håller på att träna här på Allstars. Hon har redan vunnit VM och allt möjligt och vi ska snacka med henne här om hennes satsning. Hur länge har du kommit med thaiboxning? 6 år. 6 år, Yes. all right. Så du började som 10-åring då? Exakt. Okej. Vad fick dig att hitta sporten och börja satsa på det här? Jag har alltid åkt till Thailand som liten med min familj. Och sen såg jag en tjej som var lite yngre än mig gå match. Och så något år till motstånd och jag bara shit, det här måste jag testa. Så testade jag och så blev jag kär i sporten. Liksom. Du är redan världsmästare och Europamästare och jag tror interkontinental mästare eller något sånt där. Hur går det ihop? Hur har du kunnat få så många liksom, tunga medaljer när du fortfarande är 16 år? Jo, alltså man får ju börja tävla när man är 10 i Sverige. Så helgen efter att jag fyllde 10 så gick jag min första match och sen har jag bara tagit allt som kommer sen dess. Okej. Yes, det är bara köttat på hela tiden så har det kommit. Men har du liksom tävlat som proffs eller är det på amatörnivå? Det är amatör. För jag har kört lite olika kategorier också. Så jag har kört K1, kickboxning, thaiboxning. Så jag är ju, hur ska man säga, jag är ju världsmästare i 4 olika kategorier 2 år i rad. Okej. Så, ja, du bara sopar banan med varenda kategori liksom. Jag har 8 proffsmatcher. Ja, så då har du börjat din proffskarriär men där borta då? Ja. Så jag har kört 8 matcher i Thailand. Okej, det hajar. Hur är den upplevelsen att köra där borta? Nej, men jag älskar att köra där. Alltså, det är sån stor skillnad. Man känner inte sig som en stor Michelin-gubbe med alla skydd. Liksom. Där är det bara liksom, alltså, ben mot ben. Alltså, det är sån känsla och jag gillar det mycket mer. Man är mer alltså, smidig och sen musiken, alltså bara själva auran alltså, i sig är mycket. Ja, det är inga hjälmar eller något sånt där, det är fulla regler. Ja, det är tejp på knogarna, åttor som handskar och sen har vi tandskydd. Okej, all right. Och då är det också armbågar och knän. Just det, ja det är hela paketet. Exakt. Och du gillar det liksom, desto hårdare desto bättre för dig. Exakt. Ja, okay. Ingen lall här. Nej, ingen lall. Och du tränar ju med liksom, väldigt bra folk här på Allstars. Din coach är förbundskaptenen i landslaget, Joakim Karlsson. Hur länge har du tränat här på Allstars för första? Oj, jag tror 4 år. Ja, 4 år. Okay. Jag är 12 när jag började här. Du elitsatsar ju trots att du fortfarande är väldigt ung och här känner du att du har, liksom, rätt förutsättningar, eller hur? För att exakt. ta Sen det finns många man kan sparras med. Sen nästa steg MMA, det finns precis alltså, runt hörnet. Vi har ett gym som är skitstort, alltså, allting finns här. Okej, MMA, spännande. Vi ska komma tillbaka till det kanske. Men vad är det du gillar med thaiboxning liksom? Om du ska försöka pinpointa det? Så. Alltså, om man ska säga thaiboxning, alltså det original, då är det ju nog alltså, kulturen i det. Respekten man har till sin tränare, själva dansen innan matchen, white crown, allt det här. Så jag tror det är det som alltså, jag gillar mest. Men sen är det också själva adrenalinet. Den här känslan när man armbågar någon i huvudet eller knär någon i huvudet eller när man själv får och känner bara shit, nu måste jag vakna till och köra extra. Är du en sån som kan vakna till mer i matchen när du får en smäll? Liksom, att du nästan... Ja. Jag är inte den som liksom, när jag får några smällar att jag börjar så här, ta det lugnt. Jag är den som blir så här, ännu mer hungrig och typ, fan nu måste jag köra. Vanessa är 16 år gammal och det ser ut som att hon har kört i hela livet och är vuxen, liksom, elitnivå. Så att man kan ju bara ana hur hon ser ut om 10 år. Liksom. Du är ungdom, du går i gymnasiet antar jag. Yes. Hur funkar det med skolan och liksom, få till träningen när du måste träna så mycket för att hålla den här höga nivån? Alltså det är svårt. Det är svårt. Men jag har sjukt mycket stöd från mina föräldrar så jag hinner med allting. Liksom. Så jag både pluggar och tränar och lever mitt tonårsliv. Liksom. Så det går bra. Om man tittar på din Instagram, man ser att du har alla de här VM-titlarna och EM-titlarna. Vad finns det kvar för dig att hämta i thaiboxningen? Vad är målen som du har nu? Liksom? Alltså mitt mål är OS.
Så OS eller typ VBC. Så det är det spåret jag går på. Ja, okej, VBC-bältet då? Ja, exakt. Ja, och OS, thaiboxen är inte inne där än, men de håller på att jobba på Exakt, det. exakt. Annars är det ju typ kanske, om jag ska fortsätta med thaiboxning så blir det säkert one. Ja, okej. Ja, just det. MMA som du nämnde, du tränar ju på Allstars. Det här är Sveriges största, mest framgångsrika MMA-klubb. Är det någonting som du redan har i tankarna nu, att det kanske är nästa steg för dig? Ja, alltså jag har ju redan börjat tjäna lite mark lite lätt, så det ligger runt hörnet. Ja, ja spännande. Ja. Okej. Vad är liksom drömmålet i ditt huvud då? UFC såklart. UFC? Jag ska ta Joannas plats. Oj, just det. Ja, för du är polsk, eller hur? Exakt. Men du är född i Sverige, eller? Ja. Så då har du båda liksom, fansen på din sida? Exakt. Nej, men hon har ju sagt det till mig personligen också, att jag ska ta hennes plats. Ja. Så då känner jag lite mer extra ansvar typ nu, att jag är nästa generation. Ja, men berätta lite om det, för jag tror jag såg någonting på stories också, att Joanna, hon vet vem du är, hon har gett dig liksom, alltså message, liksom, att peppa dig och sådana här saker. Vad betyder det för dig att ha en sån världsstjärna, tidigare UFC-mästare? Nej men gud, det där är, alltså, det är jättestort för mig. Ja. Alltså, hon är ju min förebild om man ska säga så. Och att få en sån kommentar av henne, alltså det är ju, alltså, men det är typ som att vinna liksom. Ja. Din plan, om man hårdrar, är att du går och plockar WBC-titeln, ett OS-guld om thaiboxen hamnar där, och sen så styr vi över det till MMA liksom, och UFC-hållet. Exakt. Många droppar ju av liksom, när man har satsat så hårt som ung. Just 16-årsåldern är en sån här vägskäl som man hamnar i. Har du känt liksom, att det är svårt att hålla disciplinerad på något sätt, eller vad är det som driver dig i träningen och fortsätta? Nej, alltså jag har jättemycket liksom, disciplin i mig själv. Sen självklart, det finns vissa dagar som man känner bara fan, jag pallar inte träna idag. Men nej, jag har vänner som motiverar mig, familj som motiverar mig, klubbkamrater som motiverar mig. Så det finns inget som skulle få mig att liksom, i alla fall idag känner jag så, att det finns inget som skulle få mig att känna att nej, jag lägger av. Så nej, jag känner att det fortsätter. Det är riktigt doghouse här. Så här klubbkamrater som Alexander Gustafsson, Kamsat, Goran. Vad gör det för dig liksom, motivationsmässigt? Alltså det är också en stor motivation. Att se dem kämpa och se vart de har nått. Det är också så här, ändå kanske jag kan stå där. När du tittar på de som är vuxna, som kör SM och såna här saker, liksom, känner du redan nu att du skulle kunna konkurrera med dem och du bara väntar in åldern? Liksom? Allt jag väntar på är att bli 18, sen är det bara att köra. Alltså, inget kan stoppa mig. Nej, det är inget fel på självförtroendet, och det ska bli riktigt kul att fortsätta följa Vanessa Romanowskis karriär här framåt. Tack för pratstunden. Tack.